Hallå där YouTubers! Idag så är det dags att ta sig an CD-skivorna med bokstaven S. Så det är bara att dyka ner i högen så får vi se vad vi hittar. Ja. Och först upp så har vi, jag tror hon är fransk, Saint Etienne. Hon hade en jättehit med His on the Phone. Annars så vet jag inte riktigt om det var några stora hittar härifrån egentligen. Mer än den låten då alltså. Jag är lite osäker på det där. Någon annan kanske vet det. Ja, sen kör vi lite svenskt. Sanna Nilsson. Så. Väldigt bra låtar. Ja, ett samlingsalbum. Lite svårt att läsa texterna här. Det är titlarna rättare sagt, men det är hennes allra första och så. Ja, till. Ja. Sen har vi den Stronger, som hon Empty Room var med i Melodifestivalen med. Ja, men det är bra musik så tycker jag. Så, Sen har vi lite svenskt igen. Dansband. Sannex. Ja, de är väl egentligen inte bra så, men ja. Jag fick den här gratis av någon så, ja. Så är det med den saken. Här är lite covers och lite egna låtar som de gör också tror jag. Så att återigen lite mer svenskt. Sara Dawn Finer. Också bara skiva här. Moving On var med i Melodifestivalen med. Vet jag. Kommer inte ihåg hur hon hamnade i där. Jag tror inte hon vann. Det var någon annan som vann. Och ytterligare en annan skiva med henne. Ja. Ytterligare lite svenskt. Sara Varja var också med i Melodifestivalen. Någon låt som hette så mycket som Spring för livet. Den var med 2011. Det här är lite solaktigt nästan. Lite så här, lite så. Men bra musiken då. Sen har vi lite amerikansk tror jag hon är. Sara Brightman. Dive, jättekänd platta. En rolig sak är att det finns en låt som heter Captain Nemo på den här skivan. Och originalet gjordes faktiskt av en grupp som heter just Dive. Så att det är ju lite kul så att det är så. En del av låtarna har sen Cecilia Wennergren gjort covers på. Men inte alla låtar, men några av dem i alla fall. Sen har vi lite Euro Dance med Sash. Det är en sån dubbel-CD med extra remixar på andra skivan. It's My Life var stor. Encore Omar Foy's Ecuador var stor också vet jag. Och lite så. Stay var också stor. Så ja. Men som sagt Eurodance. Sen har vi två skivor med Savage Garden. Första här debutalbumet tror jag det är. To the Moon and Back och Truly Madly Deeply. Var jättestor hit på, då när den kom. Så det var väl de största hittarna härifrån tror jag.
Väldigt bra popmusik så tycker jag. De följer upp den med denna. Och det är en bonus skiva med live-framträdanden där också. Rätt cool så. Affirmation var The Animal Song tror jag var ganska känd. Så att nu har vi lite pop, dans, Eurodance, Scatman John, Scatman's World. Hade bara en jättestor hit där med den här Scatman och Scatman's World. Sen försvann han liksom. Det är rätt kul musik så, inte så djupare men ja. Sen har vi en skiva med Scorpions och det är en sån Greatest Hits kan man väl säga med Scorpions. En del av deras allra största hits helt enkelt. Så. Scooter, också lite dans, Eurodance skulle jag vilja kalla det för. En dubbel CD. Lite sån extra grejer på skivan, andra skivan också. Men de största hittarna är på första skivan. Så. Ja. Kami Manjana var ju stor hit. How much is the fish? Vad vet jag var stor. Okej, och sen kör vi lite svenskt. Gillar egentligen inte den här artisten så mycket, men det är i alla fall Sean Banan och hans första skiva. Sean den första banan. Ja. Lite fjantig så. Här finns lite gästartister, Kikki Danielsson bland annat och Tony Irving som sjunger med honom också. Och sen så har vi också denna Copacabana som han var med i Melodifestivalen med 2013. Nej, inte så bra skiva alls. Så vi lämnar det åt sidan. Sen har vi en norsk grupp tror jag. Secret Garden. De var med i Eurovision med en låt som heter Nocturne. Och vann också. Typ 95. Oh, 95. Så, det var mycket rabalder om det eftersom många tyckte att den kändes som instrumental och det borde vara mer text i den, men ja, i alla fall. Sen har vi en svensk artist, September. Hon blev jättekänd i programmet Så mycket bättre. Här har vi Mikrofon Kort, var största hit med henne bland annat. Och lite så. Men hon gjorde ju en del extra egna grejer också så att ja. Men det är bra musik i alla fall så. Ja, sen har vi lite engelsk punk med gruppen Sex Pistols. Nevermind the Bollocks. Så, det var väl deras första kan jag tänka mig. Dubbel-CD. Bra musik tycker jag. Inte särskilt seriös men det kan man inte räkna med heller. Sen så gjordes det en film som heter The Great Rock'n'Roll Swindle. Och här är typ filmmusiken från den. Med Sex Pistols då. Ja. Jätteflummig film. Musiken är bättre. Okej, från punk till lite reggae kör vi sen. Med Shaggy. It Wasn't Me var stor hit och även
Angel var också stor hit. Ja. Freaky Girl är också väldigt bra och lite, ja, det är rätt bra låtar på den faktiskt. Det är bara reggae så. Sen har vi lite pop, Shakespeare Sisters, nästan lite indie tror jag det är. Ja, de hade också, ja, vad heter den nu igen? Det var någon, Hello vet jag. Det var någon som var jättestor hit. Jag öppnar för galet och kolla. Ja, deras största hit från albumet hette Stay. Så, det var det största. Sen har vi ytterligare lite pop. Shania Twain. That doesn't impress me much. Man I feel like a woman. Det var en jättestor hit här. Och så. From this moment on var också stor hit tror jag. Men ja, det är bra musik, absolut. Tycker jag. Nothing Hill var, det var en låt som var med i Nothing Hill. Så att, ja. Sen har vi lite svenskt, Shirley Clamp, hennes första album. Den som älskar och min kärlek var ju stora hittar, vet jag. Och så, sen... jag fick låna en ängel, var väl också ganska stort, tror jag. Ja. Sen har vi en där hon gör covers på andras låtar. Favoriter på svenska har du När kärleken föds är... Roxettes It Must Have Been Love, Öppna din dörr, det är ju Tommy Nilssons låt, och lite så. Ja, Regn hos mig, Orups, ja, så att det är ju kul. Sen har vi jag tror att dessa kom från Australien, The Silencers, men det är bra arena rock skulle jag vilja kalla det för, nästan lite grann faktiskt. Ja, väldigt bra musik så. The Best of Simon and Garfunkel. Ja, dubbelplatta. Med deras allra största hits helt enkelt. Bra urval av... låta så, som ni kan se. Mm. Simple Minds, det är också en typ samlingsskiva med bra låtar mellan 81 och 92. Lite liten text där, men skitsamma. Så. Simply Red, Life, jättebra skiva tycker jag. Ja. So Beautiful var väl ganska stor tror jag och So Many People kanske, Fairground. Men ja, sen har vi lite hårdrock, Slade. Denna var jättekänd, sålde jättebra när den kom. Hade framförallt hittar My and My och Run Run Away. Det här är en remaster med extra spår. Jag har denna på vinyl också, jättesliten så. Men ja, här är ju lite maxiversion av några låtar och lite sådana saker. Plus några som inte var med på LP:n också. Så det är ju kul med det. De följde upp den med denna.
Den är också rätt bra tycker jag. Dock inte lika bra som föregående skivan, men den är ändå väldigt bra. Så, här var ju Mysterious Mr. Jones och stor. Ja, det var den stora, största, tror jag. Kanske, nej jag vet inte. Ja, men bra musik i alla fall. Smash Mouth. Också bara platta. Walking on the Sun är en väldigt bra låt. Sen har vi lite indie rock, indie pop, Smashing Pumpkins. Så. Och även denna som heter Adore. Den har ju inte titlarna faktiskt på baksidan ens. Vilket lite där så. Men så var det med den. Ja. Jättebra skiva. Samlingsskiva med Smokey som fanns på TV-shop att köpa. Så jag köpte den där såklart. Och så. Ja, mycket bra. Det är 4 CD och det är 75 låtar då. Så ja, det är mycket alltså över Smokies karriär helt enkelt. Några är remixare vet jag, men de flesta är fullängds original så. Okej, okay, sen har vi Per Gessle, eller rättare sagt Son of a Plumber, som man kallade sig på den här skivan. Jag vet inte riktigt varför han inte använde sitt riktiga namn, Per Gessle där, men ja, så var det i alla fall. Joanna Says var stor hit, I Have a Party in My Head var också stor, vet jag, Come On, ja, lite så. Ja, ganska häftig skiva så, dubbelalbum. Lite kul att de benämnde det LP va? Det var ju länge sedan man använde LP på den tiden när den skivan kom. Två med Sophie B. Hawkins. Vet inte riktigt var hon kom ifrån, men största hiten var Damn I Wish I Was Your Lover härifrån. Den var väldigt stor på radion när den kom. Så ja. Jättebra. Och följer upp det med denna. Wailer. Right Beside You var en stor hit. Vet jag. Don't Tell Me Now var stor. Och lite så. The Ballad of Sleeping Beauty. Också ganska stor tror jag. Ja. Sen har vi lite soul, eller lite så här lite, ja, jag kommer inte riktigt ihåg vilken låt som var stor härifrån nu, men det är ett tag sedan jag lyssnade på den. Jo, Dreams a Dream hette den, kom jag på. Dreams a Dream hette den ju. Ja, den var störst här. Sen har vi lite svenskt, The Sounds, deras allra första album. Living in America var jättestor hit med dem. Väldigt bra platta, väldigt bra rock och så liksom, så att, ja, nice. Sen har vi lite svenskt igen, The Soundtrack of Our Lives. Det är en samlingsplatta med låtar från 94 till 2012. Deras allra största med andra ord. Så. Jag köpte denna efter de har varit med i Så Mycket Bättre faktiskt. Jag hade inte hört dem innan.
Så att, ja, men Babylon, ja, Nevermore, ja, det är jättemycket bra låtar på den. Sen har vi återigen svenskt, Staffan Hellstrand, och det är ja, hitskiva här. Och Lilla Fågel Blå tror jag han gjorde en låt som var poppis. Eller något sånt. Ja. Svenskt igen. Lite rock. Nästan på gränsen till hårdrock men inte riktigt. State of Drama. De var med i Melodifestivalen. Med låten Falling. De gick vidare till final. Kommer inte ihåg var de hamnade i finalen dock. Men ja. Sen har vi lite utländskt med sam. Status Quo. En dubbelserie med deras största hits. Helt enkelt. Ja, finns så mycket här. Whatever You Want. The Wanderer. Caroline, Rocking All Over The World, In The Army Now, lite så, Burning Bridges, ja, det, alltså det är topplåtar rakt igenom helt enkelt, så som jag ser det. Bra. Sen har vi lite Stevie Wonder, enkelserie med, ja, de allra största låtarna som han gjorde helt enkelt. Lite så. Väldigt bra låtar tycker jag. Svensk grupp. Stiftelsen. Vart jag än går. Var det en låt som var jättepoppis från denna, från detta albumet. Och så. Ja. Sen har vi lite pop, soul, Sting. Väldigt bra artist. Samlingsalbum med hans största hits. Fields of Gold och All This Time, Englishman in New York. Och ja. Väldigt bra låtar, som man säger. Så att, och det är ju bra. Sen har vi lite amerikansk kanske, eller engelsk, jag vet inte, Suede, debutalbumet. Jättestora hittar här med So Young, Animal Nitrate, She's Not Dead, Metal Mikey, Animal Lover, och lite så. Mycket bra skiva tycker jag. Sen senare så kom denna ut, Head Music, Electricity var stor härifrån, She's in Fashion var också stor, lite så. Ja. Och sist då, så här med singlar med dem. Med deras allra största hitta helt enkelt. Så det är väldigt bra. Ja, så. Svenskt. Sven-Bertil Tåb. Väldigt bra låtar. Vissa av dem är hans egna och en del är skrivna av andra. Det är en del traditionella låtar här. Bland annat Ett sista glas som är en väldigt bra låt tycker jag. Och så. Mer svenskt. Sven-Ingvars. Dubbelalbum med deras allra bästa låtar.
Så. Ja, det finns så mycket här. Gutta Boogie, Två mörka ögon, Fröken Fröken. Sommar och sol är det bästa jag vet. Det var Dans bort vägen. Vid din sida. Sommar i Sverige. Min gitarr. Sen här, Leende guldbruna ögon, Så många mil, så många år. En prästkrage i min hand, Önskebrunnen. Ja, det, Du ska tro på mig. Ja, alltså det är liksom topphits i stort sett rakt igenom, även om det finns några som jag inte har så bra koll på, men ja, de flesta vet ju vilka de är. Och sen har vi den svenska björnstammen som var jättepoppis med Vart jag mig i världen vänder, som är med på den här skivan. Och även Svalka vinden var också en poppislåt med dessa. Mycket bra låtar. Svennerubins. Ja, det är lite, inte särskilt seriös skiva och så, men ja, de är okej. Långa bollar på Bengt var stor. Folköl och Dunka Dunka var också stor. Här finns en rolig låt som heter CD är inget för mig. Nej. Det är, ja, den gavs ut på kassett och CD också. Vinyl menar jag. Så att, ja. Så. Ja, men lite roliga låtar så. Swedish House Mafia, slutligen då. En sån här samlings-CD. Enkel-CD dock. Lite så. Ja. Har inte lyssnat så mycket på den sen jag köpte den faktiskt, men ja, så kan det vara. Ja, acceptabel. Ja, och ja, gott folk, det var de skivorna som vi hade på S, och i nästa video så kommer ju som rimligen bör bokstaven T att gå sig igenom. Så att, jag hoppas att ni är med och kollar på det också. Ja, hoppas ni har en bra dag och så. Ja.